I andakten idag, 21 söndagen efter trefaldighet, är temat samhällsansvar. Medverkande är Torsten Lager med sång och musik och Inger Wetter med bibelläsning och bön. Välkommen! Evangelietexten för 21 söndagen efter trefaldighet kommer ifrån Matteus evangelium 22 kapitlet vers 15-22. Fariserna gick bort och kom överens om att försöka få fast Jesus för något han sa. De lät sina lärjungar och några av Herodes anhängare söka upp honom och säga: Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen. Säg oss vad du anser. Är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Jesus märkte deras onda avsikt och sa: Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig ett mynt som man betalar skatt med. De räckte honom en denar och han frågade: Vems bild och namn är det här? Kejsarens, svarade de. Då sa han till dem: Ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. När de hörde detta blev de häpna. De lät honom vara och gick sin väg. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Gör mig till din avbild. Gör
frid att få, min frid den ger jag er. Min kärlek ger jag er, en kärlek som världen ej ger, en kärlek som världen ej kan förstå, kärlek att ge, kärlek att få, min Låt oss be. Herre, dagens första tanke går till dig. Du Jesus, kom ner från himmelen för att vandra jordiska vägar. Därför är vår värld inte längre en plats där synd och död har sista ordet. Du har helgat jordelivet genom att själv leva det. Du har lämnat outplånliga spår efter dig. Hjälp oss att klart se de spåren och följa dem. Amen.